Då är vi på väg till Göteborg, hela ligan igen, för lite arbete med flotten och förhoppningsvis sjösättning i övermorgon. Det är det mitten, slutet av april. Och är alla far, son och utböling. Är det en sån här jetski? Vet inte vad det är. Vad gör man med sån här jetski? Ja, nu har vi kommit fram till Mumindalen, tror jag det är, Susedalen. En fantastisk dag i april. Dyrt kaffe, take away såklart. Ingen latte, vad gör man? Ska vi snart påta lite, Claes och mig. Claes, säg någonting. Hallå. Jag tänkte det. Jag känner mig hemma här i Mumindalen. Här trivs du. Han ska först springa av sig på fältet, det behöver han göra. Släpper kopplet, så får han springa fritt en stund. Söka tillbaka. Vi ses i Göteborg. Yamaha Center. Yamaha Center. Här kan man både jamma och ha. Allt på flotten är Yamaha. Förstärkare, Yamaha. Och Kyoken. Så här är det. Vi har jobbat hela dagen. Åh, jävlar! Men batteriet i mobilen tog slut, så vi kunde inte filma det. Så nu har vi hamnat här. Nu jobbar jag för det. Där vi har laddare. Är vi redo? Theo, han ska öppna den här gayflaskan. Ja, den är klar redan. Ja. Den är öppen. Shoot. Det där satt lång tid. Mikael. Jag förstår inte vad du pratar om. Nazisterna. Trampar. Här finns ingenting att få. Nazisterna. Jo, nu sitter vi här på Soho. Jag vet inte alls. Vi sitter och tar och pratar om allmö... Claes, håll kameran stadigt. Claes har druckit... Jag håller kameran stadigt. Claes har druckit oansinniga mängder. Jag vet inte vad han druckit. Jag ser att kameran... Jag sitter still, men kameran rör sig. Satan, vad mörkt det säger vi väl. Ja, verkligen. Och vi kunde inte filma sjösättningen för att det var bara jag och Theo som styrde flotten. Men nu är vi på väg tillbaka till Feskekörka. Det känns superskönt att vara på vattnet igen. Vad sa du att? Det känns superskönt att vara på vattnet igen. Vi ses sen. Ja, det var så högt vatten idag så vi kom inte in vanliga vägen. Så vi har fått köra in här nu under Osthyven som inte längre är Göteborgs lägsta bro utan är Rosenlundsbron. Nu kommer vi åka förbi centralen här. Vi har aldrig gjort det innan så vi vet ju inte om det går. Vad tror du, Torsten? Kommer det gå? Jag misstänker att vi löser det här. Claes är en hedig karl. Ja, det har bara varit centimeter till godo här. Så himla jobbigt och livrädd att man ska fastna någonstans. Att vattnet blir ännu högre liksom. Så man varken kommer in eller ut. Skönt att paddeln inte går alltså. Som flickan sa. Herregud vad det blåser idag. Usch. Pojkarna har gömt sig här nere. Titta. Här sitter de och kurar. Vad gör du? Stäng luckan. De tål inte solljus. Solen är där bakom molnen. Oj, oj, oj. Och man sa, ja men det är en puls man kan sova till. Mm. Tills de en natt när jag skulle jobba välte ett piano.
Och vår sovrum, och den går i golvet. Och man bara, vad i helvete? Och så när de spelar, så klangbåten ligger ner mot oss. Och det är bara hela vårt sovrum. En sån här stor akustiklar för det. Och de så bara, och så har man trumpinna mot golvet. Hade inte jag jobbat imorgon så skulle jag bara ta en sexpack över kylen och gått upp med gitarr och bara, okej, okay, nu gör vi det här. Theodor! Jag är alldeles anförd redan. Man pärs och får på sig den här. Och för röden. Klas hjälpte inte till. Så jävla tajm. Okej. Snyggt! Jag sa det. Mikael, vad är det bästa du vet? Det bästa jag vet är att vakna upp. Det är inte nödvändigtvis ett bra sjuk. Men det är så att vakna upp och det är så här stökigt till en riktigt bra frukost till alla som har sovit där. Och det är så här, bara en riktigt nice frukost med kanske en mimosa. Ronald McDonald har varit på besök här i bilen. Hur många chili cheese kan man äta? Jag undrar. 20, jag tror 30 i alla fall. Tror du kan ha 30? Japp. Check your chance. Det här kommer hända i sommar. Japp, oj. Jag kör av vägen heller.